till allihopa. Innan jag går in och börjar filma så tänkte jag dela med mig av en riktigt, riktigt guldklimp som jag hittade. Och jag vet inte hur jag har glömt bort den här. Men i all material jag har filmat så hittade jag det här projektet. Och det här projektet handlar om att komma igång med sin hälsa. Det är ett projekt jag gjorde med en god vän som heter Henrik Ryman. Som hade en hälsorestaurang som heter The Locals. Och The Locals var ju så här att det här var ett... liksom mitt in i stan, det var ett magiskt ställe för alla som älskade att träna. Och maten som serverades där var 100%. Det var alltså det absolut bästa man kunde äta på den tiden. Hur som helst, han bjöd på ett hälsoprogram. En hälsoschema där han la upp 4 steg på hur man kan liksom komma igång. Både med vad man äter, träningen och den här biten. Väldigt, väldigt enkel, väldigt, väldigt liksom så här logiskt. Och det var så lätt applicerbart för vem som helst. Så det här vill jag för er. Jag vill liksom lägga ut det här för er så att även ni kan få testa och prova liksom, om ni vill komma igång. Och jag vet, det här är inte en hälsokanal. Det här är en kanal för filmskapare, för dig som gillar att filma. Men för oss som är ute och filmar och har sjukt mycket att göra, har familj, liksom, det händer väldigt mycket i våra liv. Så är det någonting, det är 3 saker som alltid får lida. Det är liksom vår mat, vi äter dåligt, vi sover dåligt för vi är uppe där sent på natten och redigerar. Och även liksom träningen får lida. Och nu vill jag liksom personligen liksom börja ta tag i det här. Det finns inget bättre tillfälle nu när solen börjar dyka upp och det börjar bli varmare. Så det är verkligen, verkligen rätt tillfälle att bara nöta på det här. Efter det här intro kommer jag lägga upp de här 4 programmen. Ni kommer få se allihopa på en gång. Det var uppdelat i dagar. Men för er så kommer ni få allt sammanställt på en och samma klipp. Testa, prova. Jag vet att jag kommer göra det här. Jag kommer filma under 30 dagar där jag fångar bitar av den här processen, vad jag genomgår och dela med mig lite av mina erfarenheter och tankar liksom, bara för att må bättre liksom. Må bättre för att orka filma mer, producera mer, ha mer tid med familjen, ha mer energi med familjen och liksom bara kunna göra de här sakerna som inte sliter ut på din hälsa utan ger energi istället för att ta energi. Hur som helst. Ha det så bra, njut av de här klippen, passa på verkligen. Och nu vill vi komma igång, kom igång nu. Speciellt filmskapare, ni bär alldeles för tunga grejer. Ni har alldeles för lite tid för er hälsa. Det här är för er. Ciao. 1. Det här kommer vara det jobbigaste av allt ni ska göra. Det här är superjobbigt, jag vet det. Men jag tycker att det är jätteviktigt att man kommer igång med det här. För att kroppen ska känna av att den har en förändring. Och det är någonting jag kallar sockerveckor. Det innebär att man tar bort alla snabba kolhydrater. Som vitt, bröd och liknande. Alltså ris, potatis och allt det där äter man en viss mängd per dag. Men framförallt brödbiten och alla chips och allt det där. Det innebär att det här ska vi göra 7-10 dagar. Att ta bort de sakerna. Och det är riktigt jobbigt. Du kommer ha faser där du blir trött, du blir arg och allt det där. För kroppen vill ingenting annat än du ska börja äta snabba kolhydrater igen. Sen kommer du börja äta kolhydrater igen. Men det här är bara för kroppen ska känna sig insulinmässigt känna av det här. Så det innebär att ska ni äta mer proteinrikt. Alltså keso, kött och allt det där. Det känns som att det är helt fel just idag att prata om det där, det vet vi alla. Men för att komma ner nu och ni ska bli någon av mätta måste vi göra det här. Det innebär också att du måste göra en längre tid som jag sa. 7-10 dagar. Det är för kort tid annars. Jag brukar göra upp till 14 dagar när man väl kommer igång. Så bort med alla läsk, diet coke också, allting sånt där går också bort. Bröd, pasta, alltihopa. När ni äter lunch eller middag får ni äta de här snabba kolhydraterna men med mat, alltså kött och sås och grönsaker. Det man kan äta istället här, det blir grönsaker som är lätt. Och det kan tycker jag brukar man säga att det kan äta hur mycket som helst. Det finns ingen limit för det, för man kan inte äta för mycket. Men då kan man inte gå och äta mango bara, för det är ju en frukt dessutom, men det blir för sött. Men förstå mig rätt, alltså rotfrukter, grönsaker och allt det där. Och det här är lite svält samtidigt, så det kommer vara jobbigt. Men det är en del av det här. Och vi behöver inte vara rädda för att vi äter för lite. Om vi tränar extremt mycket eller mycket kan det vara så att vi måste äta mer mat. Men vi är helt normala, som jag som tränar 5-6 dagar i veckan, inga problem. Och jag tränar hårt när jag tränar. I promise. Så börja med det 5-6 dagar. Jag kommer lägga ut papper om det här också. Ni kan se på nätet som ligger här under. Där ni ser hur man gör rent schematiskt. För det kan inte gå igenom här. Här.
7-10 dagar, helst 14 dagar. Och här säger jag verkligen lycka till! Nu, som jag vet, har ni inte gjort det här på 14 dagar på en dag, det fattar jag. Men det här är nästa steg, så vi pratar nästa steg här. Och nu kommer det till portionsstorlekar. Den jag gjort nu under 14 dagar, den har satt insulinnivån så att ni känner av kolhydrater och liknande som har stuckit iväg annars. Portionsstorlekarna är väldigt viktiga. Jag anser att det är det viktigaste av alltihopa. Idag har vi för stora tallrikar som är 32 cm tallrikar och egentligen från början låg vi på 25. Så en stor skillnad där. Men schematiskt har jag sagt så här. Halva tallriken med grönsaker och frukt. Och då är det frukter som är icke snabba. Vi kan inte bara äta mango och ananas utan äpplen och liknande. Men framförallt grönsaker. Det är helt fritt på halva tallriken ska äta. En kvarts tallrik är proteinet. Och det är ungefär 150 gram protein. Slice off. Och där kan ni dra på mer om ni vill i proteinkällan. Nummer tre. Det är kolhydraterna. 1-2 deciliter kolhydrater. Mer behöver man inte om man inte tränar stenhårt. Och då ska jag lägga 2 deciliter kolhydrater efter träningarna. Och innan träning och på morgonen 1 deciliter ungefär. Om man tänker rent schematiskt. Det är väldigt enkelt. Så ska ni äta från och med nu alltid. Men alla måltider, då har ingenting med den här dieten att göra, utan så ska man äta. Då kommer man alltid ligga på rätt energital utan att tänka kilokalorier. Enkelt sätt. Lycka till! 3. Nu har ni kört sockerveckorna, 7-15 dagar. Ni har kört portionsstorlekarna som gäller både på krogen, hemma, överallt. Ni är igång. Era kroppar har blivit känsliga mot insulinet, alltså kolhydraterna kommer in i kroppen. Ni känner av om ni är hungriga eller behöver fylla på efter träningen. Ni är på riktigt stad när man ska vara. Det vi ska göra nu är att vi ska öka kardiot, alltså fysiska aktiviteten. Nu kan ni gå på tung styrketräning, ni kan börja springa mer, cykla ordentligt. Vi är inne på vecka 2-3 skulle jag säga. Och nu kan ni köpa på fullt. Efter måltiden, eller efter träningen, äter måltiden med mer kolhydrater, däremellan mindre kolhydrater. Dra upp på protein om ni börjar känna er slöa, trötta. Glöm inte att dricka vatten. Fyll på med vitaminer och mineraler. Multivitaminer räcker gott och väl nu, men jag tycker man ska ta det. För en stor stress i kroppen har gjort den här stora omställningen. Och vad ni än säger, när man äter mycket grönsaker och allt det där som ni verkligen gör. Gör det ändå för en liten safe på att ni har det i kroppen. Lycka till! Fyra. Nu ska jag komma till en sak som ni har längtat efter, jag vet det. Och det här kan man inte applicera för efter 3-4 veckor brukar jag säga. Det är ätardagar. Ätardagar menar att sätta öppet fönster från du vaknar till du går och lägger dig. Och där får du äta precis vad du vill. Jag kommer inte ens gå in på vad det är. Men det är allt från socker till fett och bara bulla på. Börja med vinbröd på morgonen eller chokladkakor. I don't care. För jag tror det är så att kroppen hinner inte med att applicera allt det här intagen ni gör på ett dygn. Alltså 12 timmar då när ni vaknar. Hinner applicera sig. Så att kroppen blir inte van med det här. Men så fort det blir en dag till efter den första dagen. Då är det kört. Då är man redan inne på det. Då börjar kroppen applicera det socket. Vill ha det igen. Men det kommer inte känna av det. Så det är viktigt att det är en dag öppet fönster när ni vaknar. Och nu får ni äta precis vad ni vill. Och här säger jag lycka till med ett smile.